Tjena. Den sämsta drinken jag någonsin har druckit var nog på en bar i Grekland. Där jag beställde mojito fast det var... De råkade ta vodka istället för sockerlag, så den var lite stark spetsad. Och den absolut bästa drinken måste faktiskt vara en margarita. Det är den här ingrediensen jag fick på Teneriffa.